Det är höst. En riktigt fin höstkväll. Och jag tänkte ta en liten promenad ute i skogen. Helt vindstilla och nästan alldeles tyst. Det är lite du kan höra om du lyssnar noga. Om jag skruvar upp volymen i alla fall. Bara lite fåglar på avstånd. Men det finns en liten hake. Älgjakten här i Sörmland började igår. Och då betyder det att det jagas i de här skogarna som på många håll i landet. Och jag ska ta en liten försiktighetsåtgärd. Så, jag tror inte det gör någon större skillnad, men jag syns i alla fall lite bättre. Och jag är rätt trygg med att jaktlaget håller inte till här. De passerade här, man märker det, kommer en bilkaravan som kör förbi. Och de var uppe i skogen här i eftermiddags. Och åkte härifrån för en timme sedan ungefär. En del kanske tror det här, om man inte jagar, att man springer och skjuter hejvilt på älgarna. Men det är tider på det där också. Ska du jaga älg till exempel, så får du göra det tidigast en timme innan soluppgång och en timme efter solnedgång. Solnedgången här i Sörmland idag är 18.07. Det vill säga 19.07 ska det vara helt säkert i skogen. Nu är klockan 17:30 ungefär. Men som sagt, jag känner mig rätt trygg för en liten skogsrunda. Kanske hittar jag lite kantareller också. Nu följer jag vad en del kanske skulle kalla en stig. Jag kallar det en viltväxel. Det är de stigar som viltet trampar upp i skogen. Och de är ju förändliga. Vissa ser man. De här korsar de. Några som ska ditåt. Och några som ska ner hit. De har ju sina standardrutiner. Vart de tar vägen någonstans. Skulle ju kunna hoppas att jag fick se något vilt här som jag kunde visa er. Men risken är minimal om jag går och pratar. Så jag ska gå lite tystare nu. Men ser man på ett kantarellställe, inte mycket, räcker kanske till en macka i alla fall. Hittat mycket kantareller här. Nu hörde jag att det är något som rörde sig i skogen. Kvistar som knäcktes. Jag vet ju från vilket håll, men inte var det var. Men vi smyger vidare. Här ligger lite rådjursbildning. Fortfarande färsk. Helt färsk. Så rådjur har varit i den här rätten.
när man är ute och jagar. Antingen det med bössa eller kamera. Och smyger i skogen. Man rör sig så tyst som möjligt. Sen brukar jag alltid stanna upp med jämna mellanrum. Och stå helt tyst en liten stund. Och bara titta mig omkring. Se om det är något som rör sig. Inga hastiga rörelser. Inte tala högt. Och jag lutar mig gärna mot ett träd också. För att bli min silhuett mindre tydlig. Spanar av och ser om det är något som rör sig. En rörelse. Det är det du ser först. Ett djur, eller för all del en människa, som sitter eller står helt stilla. Det är väldigt, kan vara väldigt svårt att upptäcka. När man står stilla så kan du också använda hörseln. Tycker jag hör något i den riktningen. Något. Du hör det kvistar som bryts. Svagt. För annars är det helt dödstyst här i skogen nu. Ett bra skäl att hålla sig, försöka gå i viltväxlarna, är att det är upptrampat. Så oftast går man tystare där också. Man tåget på avstånd. Det är en dryg kilometer till järnvägen, men är det tyst som det är på landet ibland så hörs det långt. Är det ett djur eller en sten? Det är riktigt mörkt eller börjar skymma. Så kan det vara svårt att veta säkert.
en sten. Har jag fel så flyttar den på sig när jag kommer närmare. Det börjar skymma här i skogen nu. Solen gick ner för 25 minuter sedan. Och det börjar bli dags för mig att dra mig hemåt innan det blir för mörkt. Förutseende som jag alltid är, så tog jag inte med mig pannlampan. Utan jag tänkte att det är ljust ute. Så smart är jag. Men någon gång kommer jag lära mig. Jag har fått frågan ibland om ser inte älgarna färgen på de här varselkläderna? Och det gör de inte. De är i stort sett färgblinda. Däremot ska du jaga fågel. Då duger det inte med färger. Det ser de direkt. Ett skott på avstånd. Inte vårt jaktlag. Men inom en mil och på rätt sida klockan 19.07 när jakten ska avbrytas. Det är dags att bege sig hemåt medan det fortfarande går att se var jag går. Tack så mycket för att du tittade. Här är FSD FS i skogen mitt under älgjakten. Tack som sagt för att du tittade. Följ mig för fler filmer från landet. Gilla om du gillar. Och gillar du inte, då finns det fler kanaler. Ha det så jättebra. Vi ses snart igen. Det är det första djuret jag ser. Nu är skymningen. Vet inte om ni kan se det också. Nej. Svart katt i skymningen. Det är inte lätt.